2023 års konstrunda runt en hjärtformad väg i centrala Värmland är på gång igen. Den 6-7 maj så kan man se konst i olika former i Värmlands hjärta. Följ med Glimt Kultur när vi tog en tur runt hjärtat för att hälsa på några av årets utställare. Första stoppet sker hos gästutställarna Mikael Sandström och Ann-Charlotte Hedenskog som ställer ut i ladan i Tortan på övre delen av hjärtat mellan Finnebäck och Västra Ämtervik längs väg 238. Det känns spännande. Jättespännande. Mm. Mm. Jag har åkt runt själv och sett tidigare år och det har varit lika spännande då. Men nu blir det ju speciellt när vi får vara med själva. Mm. Och berätta vad ni har för konst, för ni målar tillsammans. Ja, vi har haft ett projekt sedan 2019-20 ungefär. Då vi arbetar i stort format och ja, försöker mötas upp och komma med gemensam ingångspunkt till, i vårt måleri. Då. Och, ja, det är en spännande process som fortsätter än idag. Mm. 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 Och det är ganska stora verk, det är ett par kvadratmeter. Ja, de är rejäla. Men håller ihop väldigt fint. Mm. Ja, så att det blir som att jag upplever att vi blir ett, ja, som att vi blir en person nästan i måleriet för att vi tonar in i varandra. Vi pratar ingenting utan vi bara följer den inre guidningen så och tar in naturen och det som är viktigt just. Ja, ni inspireras mycket av naturen och jag vet att ni målar även utomhus mycket. Ja, det är utomhus vid min lada där som gör att vi, ja, det blir ju mycket terpentinfärg och allt det där och det blåser skuggor och träd och ja, nej, men det är en härlig miljö. Det, och nu på sommarna är ju det är långa dagar så att man kan jobba med bra ljus. Mm. Så länge, och nu har vi redan börjat ute. Så. Mm. Ja. Mm. Så naturen är nästan med och skapar verken då? Ja, det kan man säga, verkligen. De blir väder och vind. Väder och vind och själen samarbetar. Både natursjälen och våra själer. Och, så att det är starka uttryck. Mm. Mm. Vad tycker besökarna då när ni ställer ut? För ni har väl ställt ut på andra ställen. Vad säger de? Ja, de blir inspirerade oavsett om man målar eller inte, har jag märkt. Och det hjälper att man också pratar lite om verken. Det är mycket att ta in, man måste sätta sig ner en stund egentligen. Och då börjar man, när man kommer med lite ingångar så brukar det bara lösa sig självt. Så att det är frågan här, hur mycket eller lite ska man trycka in i ladan. Det är kanske en begränsningsfråga här. Mm. Men, men det, ja, det har varit kul. Ja. Så nu får vi se, det är ett nytt år. Det är nya människor och möten. Så att det, mm. Och är det nytt allting eller har ni gamla saker också? Eller? Ja, det är under perioden som vi har samarbete. Mm. Så att det håller ihop liksom från start till nutid. Så. Ja, men några har ju ställts ut på tidigare. Konsthallens ja. Bakgård och i Ritz och på Gotland. Ja, och på ja. Höstsalong. Och, mm. Men ja, det är några här nu från 2023 och så är det självklart mycket som är ovisat då. Så att det här är ju, ja, det är ganska stor del av produktionen. Då. Nästa stopp går vidare över till Kils kommun och de välbekanta konstrundedeltagarna Magnus Hedman och Ellen Heller i Nordsjöbäcken. Vad har grafikern Magnus att bjuda på i år? Jag visar torrnålar och ätsningar. Jag är ju djuptryckare i koppargrafik.
Så att det är på kopparplåt som jag ristar och etsar. Och så färgar man in spåren då som man har etsat eller ristat. Och så trycker man med bomullspapper. Så det är såna här pressar som man använt ungefär 500 år. Så att jag jobbar helt traditionellt, precis som man alltid har gjort. Och det är mycket former och färger. Ja, grafiken har ju varit traditionellt svartvit i 450 år kan man säga. Men runt 1950 så började man trycka mer med färg. Och jag jobbar ju väldigt traditionellt mycket med svartvitt i min grund. Men det är också väldigt kul att jobba med färger. Men då klipper jag ofta den andra och tredje och fjärde plåten liksom, och skapar mönster och sådär. Och har olika färger. Så man får skifta plåtar på tryckbädden för varje färg. Så det är ett hantverk alltså. Man gör ett tryck i taget. Kan du beskriva det här stället? Du har ju det här tillsammans med din fru Ellen. Ja, vi flyttade hit för 8 år sedan. Det är en gammal nedlagd bondgård som vi håller på att renovera upp. Det här var gammalt kostall. Så att jag har gjut i golv här. Och det här är gamla spilterna som är kvar. Och de satt jag bara bräde på och hängt upp mina verktyg. Så att, ja, det har varit ganska snyggt tycker jag. Så, och Ellens ateljé, den har vi lagt golv och isolerat och nya väggar och fönster och tak och så. Så att hela den här laggården ska bli ateljéer, även en mittsektion också så småningom. Det här är ju då en plåt där jag har ristat själva ansiktet här. Inte så perfekt, utan det ska ha den lite, ska man säga, diffusa upplevelsen. Och sen har jag etsat de här då. Det är som en, kan man säga, textiler. Och det här då gått en gång igenom tryckvalsarna. Man får ju handfärga in allting och torka ut överflödig färg. För att plåten är helt svart, full med svärta då. Sen har jag klippt 2 plåtar. Och de har jag färgat in rött. Så då, när man har tryckt det här första trycket då, som det här då, då lägger man försiktigt pappret på valsen och så lägger man dit de här 2 plåtarna exakt då, i formatet 80x60, och så lägger man över bomullspappret och så manglar man en gång till. Och då blir det 2-färgstryck. Här är några bilder som jag kan visa. Det här är själva grundmotivet då, och det är vackert i sig. Det är ristat här, torrnål, och så etsat i akvatintetsning heter det. Men man kan också göra varianter då. Här har jag klippt en kopparplåt, precis som jag hade gjort på det här figurativa motivet. Eller så gör man så här, det är 2 plåtar. Och de här bilderna är till och med 3 plåtar. Så här är det stora formatet först. Och sen gör jag en mindre plåt och den här ännu mindre plåten, och så får man ju då mäta upp exakt när man har tryckt det första trycket, så att det är typ 4,5 cm perfekt, så att det inte kommer snett den andra plåten och den tredje. Så att det går 3 gånger genom valsen. Och så det är upp till mig vad jag vill ha för färger, så att det blir ju väldigt olika karaktär. Här använder jag mig av den här engelskröda och svart, och här har vi engelsk röd och grönt och ockra i bakgrunden. Så man kan ju förändra, det är samma typ, det är samma bild liksom, men färgerna förändrar karaktären väldigt mycket. Så det är upp till mig som konstnär hur mycket jag vill laborera med mig fram. Det är en hel del jobb bakom också. Ja, det gör det. Grafiken, det är ju ett manuellt hantverk, så att det är inte så att det är någon slags massproduktion, utan det här är ett tryck i taget. Stora bilder som de här skogsbilderna, de kan ta upp till 2-3 timmar att trycka dem. Och för att de är väldigt noga uttorkade och så vidare. Och sen är det ofta flera dagar eller flera veckor, ibland flera månader, för att rista eller etsa plåtarna. Hur går det då till praktiskt? I det här fallet när jag jobbar med växter, då klipper jag av torkade döda växter då på hösten och vintern ute här i naturen. Och så brukar jag ha det i en vas på golvet, och så sitter jag då kanske 2-3 meter ifrån med en tvåhandsfattad båtskrapa. Inte de här traditionella små
tårnålen, utan här kan jag jobba mer kraftfullt och mer spontant. Så att i det här fallet då så är det en växt här ute. Då sitter jag då på golvet och studerar den här skelettet, kan man säga, fröställningen på växten. Och så river jag upp kopparen rent spontant med den här våtskrapan, så här, vroom, och så hackar jag in det här. Och då blir det väldigt djupa sår. Man kallar det man ristar för med torrnålen eller kopparsticket för grad på grafiskt språk. Men med den här båtskrapan så blir graden otroligt djup genom att man får sån kraft. Så att det gör att man kan få en lite större upplaga, men också att bilden får en lite mer mustigare karaktär. Och i det här fallet då, här kan jag visa hur bilden blir. Jag trycker på grått papper. Men sen är det lite roligt att laborera med färg. Så att jag klippte bara en liten kopparskärva här. Som är etsad. En gammal bild som var uttryckt. Upplagan var klar, så att jag klippte sönder den. Och så är den etsad så att färgen fastnar i den. Och då färgar jag in den med blå färg i det här fallet. Och det förändrar ju då bildens karaktär ganska mycket. Det blir lite härligt med en glad, härlig ultramarin färg. Eller här, lite dovare, pens grey. Och det är upp till mig vilka färger jag vill laborera med. Så att det förändrar ju karaktär på bilden mycket. I det här fallet, nästa här, det är samma sak här. Det är också sådana... Också växter på åkern som jag använder då, som mitt objekt. Och sen river jag upp den samma här. Och här är då också en gammal etsad plåt som jag har klippt sönder i det här formatet. Det har varit en större bild med blommor i. Och då kan man ju trolla fram en sån här bild. Eller så här. Så det var olika känslor man får av upplevelsen av den bilden med olika färger. Där kan det se ut. Ja, det här är en bild som jag har på mig nu under senvintern. Den har jag tryckt med flera plåtar, det är tre plåtar. Silverbakgrund och sen trycker jag med grönt på. Så att det blir lite så här ljusblå känsla när det gröna tonar ner. Det silvriga. Och sen är det umbra på de här skuggorna. Och då kan man jobba med nyanser. Det här är, jag har en annan som är lite ljusgrönare. Den där är mörkgrönare. Men det är ändå sommar och man går in i sakta i sensommar, kan man säga. Det mogna sommaren. Till hösten. De här då. De är väldigt fina när man hänger alla tre, men det är inte alla som kan ha tre på en vägg. Men just nu har jag det på en utställning och det är jättefint faktiskt. Sen är det de här bilderna, de är ju många år på nacken, men de är väldigt omtyckta. Bakom glas och ram så är de väldigt suggestiva skogar. Den här har jag fått mycket internationella priser med. Jag har varit på många internationella biennaler med den. Katedral, mörk granskog. Skymningen heter den bilden. Och det sista stoppet i årets reportage går till populära keramikern Anders Fredholm i Ölserud utanför Högboda. Granne med Anders så ligger en nystartad mjölkproduktionsanläggning med 80 kor som samtidigt med konstrundan kommer att ha öppet hus tillsammans med representanter från Arla. Men vad har Anders, keramikern, att komma med i årets runda? Jo, det blir lite nytt. Lite nya färger, lite nya former och
i bakgrunden här blomkrukor. Planteringskrukorna brukar vara efterfrågade, så att nu kommer det sådana efter, jag tror det är 6 år sedan jag gjorde några sist. Men det har jag gjort nu. Ja. Hur kommer det sig att det har tagit så lång tid? Det är ju en annan lera än vad jag brukar använda, och det är inte alltid att jag får tag i den leran, och så ska jag hinna med att göra också. Så att... Men du gör uteslutande bruksföremål? Ja, till 95%. Så. En del saker går att hänga på vägg också. Då. Man kan ju använda dem ändå, ett fat som går att hänga på vägg. Men jo, bruksföremål är nog det roligaste. Mm. Är någon speciell teknik du använder? Jag bränner med ved och saltglaserar ungefär hälften av min produktion. Och resten bränner jag i en gasugn som jag har här i min ateljé. Och då, genom att jag bränner med gas, så får jag, kan jag styra färgerna på lite annat sätt än om man bara har en elugn. Jag får lite bredd, mer bredd på färgerna. Lite must i lerans färg och så. Ja, får man se. Det är ju ganska mycket olika färger du använder. Ja, jo, det är det. Det är spännande med färg. Mycket traditionella orientaliska glasyrer använder jag. Sådana som har hållit i 1000 år. Då kan man fortsätta ett tag med dem. Du sa att de här planteringskrukorna var populära. Vad säger folk annars? När det inte finns. Ja. När de kommer hit och ser dina övriga grejer. Jo, de handlar allt av det också. Men det är en del som kommer och det första de säger är: har du några planteringskrukor? Då får jag säga att nej, tyvärr, de senare åren. Men i år finns det. Mm. Mm. Sen brukar min fru ha plantor här. Hon brukar ha tomatplantor och pelargoner och sånt. Det har hon inte i år, men... ibland köper de både plantor och krukor. Och... då är det ju bra, de kan kombinera. Men det är ett uppskattat stopp på konstrundan. Ja, bland annat för att jag har en kamin här, så är det lite kallt ute på rundan. Då kommer de hit och värmer sig. Då går ryktet bland besökarna att det finns en kamin där, och då kommer de hit och värmer sig. Du ser fram emot rundan? Ja, det blir städat här. Man städar ordentligt en gång om året. Och det... men det är mycket innan. Nu ska jag bränna väldigt mycket här innan rundan. Så att det är mycket att göra. Mycket nya föremål inför rundan? Ja, det är lite... varje år kommer det någonting nytt. Och... det blir nytt i år också. Det blir spännande för besökarna att se. Hoppas jag.